Melvin verkar också trött. Tässä on Melvin. Toiseksi isoin uros. Melvin är näst störst hane efter Harald. Och han, ja, vi får se om han vill visa någonting. Lite promenad? Nej. Ingen av de här orkar inte så mycket nu på kvällen. Jag tror att fläcken kommer att försvinna sen när han blir lite större. Man kan ju alltid klippa bort den med klippningsmaskin. No nyt. Pikkukultaa. Melvinillä tosiaan pieni täplä tuossa alaleuassa, mutta minä olen huomannut yleensä, että pennuilta se sitten häviää aikuisikään mennessä aika tehokkaasti ja sen voi sitten myöskin leikata pois trimmauskoneella. Okej, du vill inte göra någonting eller? Kanske vi ska ta privata bilder och pröva någon annan dag med bättre tur med filmningen. No niin, nyt vähän liikutaan. Nyt rör han lite. No niin. Tui. Jag vet inte om filmen blir lite suddig. Ja. Jag tror att vi ska ta privata bilder nu.